har ni någonsin sett min lägenhet från den här vinkeln? Hej på er! Den här videon är i samarbete med Real Techniques. Och alltså det är så jäkla kul att göra det här, för jag själv har använt deras borstar. Alltså sen jag varit intresserad av smink. Det var, jag vet ju exakt när det var. Det var när jag och Fanny och mamma var i London. Och Fanny köpte smink och jag bara, jag kanske också ska bli intresserad. Nej men så jag har använt deras borstar sen dess. Och det har verkligen det som blivit en del av mig. För jag tycker verkligen, alltså det går inte att hitta så här bra borstar till det här priset någon annanstans. Nu har de ju förresten new look, som ni ser kanske står här. Att de har ny färg på allt. Förut körde de ju ganska alltså starka färger, men nu är det som lite mer duva färger. Älskar nya designen faktiskt. Och alltså jag tycker att bra borstar, svampar, alltså det är ju typ det viktigaste. För alltså köper man jättebra smink och sen har man dåliga borstar, ja då är det ju kört. Vad vore Picasso utan sin pensel? Nadovic. Och de här borstarna är så jäkla lena. De tappar inga hår, de håller länge. Alltså det finns verkligen inget negativt jag kan säga. Säga om de här. Till ett så himla bra pris också. Och Real Techniques är gjorda av två systrar som är makeupartister, alltså goals. Det bästa av allt är att jag har en rabattkod till er. Sandra20 ger 20% rabatt på allt från Real Techniques hos Lyko. Så jag kommer lägga länk till allting jag visar i beskrivningen. Perfekt att både köpa till någon annan julklapp och att önska sig julklapp. Det här är alltså en del av deras borstar. De har ju för det första väldigt stort utbud. En del har jag redan öppnat upp för att jag var akut tvungen att ha. Alltså typ den här kan inte jag leva utan. Den tror jag att jag har visat i flera videos förut. Men alltså det här är den perfekta att ha under ögat. Den är verkligen ett måste. Och nej, nu ser ni att jag har morgonrock på mig. Alltså jag använder under ögonen, under vad vill framhäva kindbenen, för att blända ut nose contour. Alltså jag använder den till allt, ta mig fan. 402 är det som jag säger att man måste ha. Och även den här. 206 contour brush. Och jag älskar den här till contour. Och sen ögonborstarna. Det finns både ett mindre kit, då är det de här två, eller storkittet. Här har man ju fasiken allt. Rorschborsten här, den är faktiskt också en favorit. Minisvampar, fattar hur bra de här är att komma åt med under ögat eller ha med i väskan on the trip. Att tvätta sina borstar är ju så viktigt. Alltså jag ska vara helt jävla ärlig och säga att jag är faktiskt inte jättebra på det. Men jag känner att nu när jag har bra grejer så är jag taggad på att hålla dem rena och se till att ta hand om dem liksom. Så de vore mina egna barn. De här är jag verkligen taggad på att prova. Nej men så ni ska få följa med på en snabb liten get ready with me. Där jag visar mina favoriter som jag använder dagligen. Jag börjar med denna. Och ni kan ju fatta att den här skrek ju på Sandris. Det är en glittrande svamp. Alltså det här är det vackraste jag sett. Och alltså har ni provat den här foundationen? Den är dröm. The sun is going down now. The one and only under eye borste. Ta lite ljus för att lighten up the eye area. Men också då även här under. Perfekt passar den igen. På vardagen, alltså då tar jag typ bara min bronzer och har den som ögonskugga. Med den här storfluffiga Deluxe Crease Brush. Och den här är ju perfekt att bara, alltså det går så snabbt. Men man behöver aldrig oroa sig att det ska bli typ klumpigt eller fläckigt. Vad är det man brukar säga? Men ser ni, man kan ju typ så här blunda och bara, och det blir ändå snyggt. Alltså det här gör så mycket. Även om jag bara, idag ska jag inte ha någon ögonskugga. Att bara ta lite bronzer i globlinjen tycker jag gör så mycket. För att addera lite mer djup så tar jag den här som är lite mörkare med en mindre borste, Base Shadow Brush. Bara här nere liksom, på det yttre V-et, som det så fint heter. Och så brukar jag bara smaka på lite highlighter på själva locken. Det är liksom min go-to makeup. Det var en mindre till underöga. Så då har vi den där. Perfekt, den här kan man köra liner med. I det här kitet får man även med en liten hållare. Perfekt ställa på sminkbordet liksom. Tada! Då tar jag den minsta shading brush. Och som sagt, har jag bara här, jag kanske ska spraya. Spraya på borsten för att få lite extra intensitet i shine. Och då är det dags för mitt favoritsteg, contouring. Contour brush. Dags för rouge. Och då brukar jag köra lite olika. Det här från Milani. Gillar ju verkligen Luminoso. Eller Anastasias Peachy Love. Brukar jag bara ta borsten. Och så smile to the camera, bitch. Nu har vi verkligen perfekt i rouge. Tar upp exakt
äpplet, kinnäpplet. Alltså den här finnen, jag, alltså det är ont bara jag står så här. Kul! Sa jag förresten att det var blush brush. Här älskar jag ju brynmascara. Och så drar vi så här strån uppåt för lite. Ser ut som att man har i vinden liksom. Precis kom in från, kört MC. Jo, jag kör MC. Och då brukar min egen bryn ligga bak. Nu blir det lite first impression på den här då. En grej som är så bra med Real Techniques, det är så här, alltså på baksidan på alla deras borstar. Först och främst så står det så här, ja, hur man ska göra. Men sen har de dessutom videos på alla borstar hur man använder dem. Men då ska jag prova den här till highlighter. Yes. Klar! Det ni har sett! Den har konstigt ut med fransarna. Men som sagt, allt jag visar finns länkat i beskrivningen. Och Sandra 20 ger 20% rabatt. Men då kör vi igång dagens vlogg! Jag är i extrem stress. Mamma Fanny står nämligen nere och väntar på mig. Idag ska vi åka till Umeå. Har jag snackat det? Jag skrev i alla fall det på Instagram, bara jag ska bara vara hemma en dag, sen ska jag till Umeå. Så jag skrev bara, man har äntligen börjat göra grejer efter att ha suttit ensam i sin lägenhet i 3 år. Så det var en stressig dag igår att försöka hinna med allt. Och jag är inte klar, så jag måste typ såhär jobba i bilen nu. Det jag skulle komma fram till var att vi hade ju tänkt vara i Umeå hela helgen, jag och Måns, för att prova på att leva Umeålivet. Men alltså efter många omgång tänkte vi så här, vad fan ska vi sitta i en liten etta för när vi kan vara i min lägenhet. Så istället så tänkte jag spendera helgen här. Och sen att jag åkte med han till Umeå på typ söndag eller måndag. Men då hade jag redan influerat mamma och Fanny liksom bara, ska vi ta en shoppingdag i Umeå? Det var så jävla länge sedan vi gjorde något, alltså vi tre. Så det är det vi ska göra idag. Gå på Ikea, gå på lite butiker som inte finns här. Shoppingdag med tjejerna. Sen ska vi äta middag på ett ställe som heter Köksbaren, tror jag det är. Som det är många av er som har tipsat om. Det är faktiskt det som är mest fram emot middagen. Och då ska Måns också vara med. Han är ju och pluggar nu då, idag på dagen. Och sen tror jag väl att han typ såhär joinar oss när det är dags för middag. Klockan 17.45. Nu måste jag hepa på mascara. Mot Umeå. Men alltså när ska vi hämta ut skärp som jag glömt på flygplatsen då? Men gud, det kan vi verkligen inte göra nu. Är ni taggade på dagen? Väldigt. Vad tror ni om att vi ska ha en Q&A med Fanny sen och mammi sen? Då kan man... Bra. Nej men vadå? Du kan väl också svara på några frågor? Hur vet du det innan du har sett frågan? Det kanske är frågor såhär, hur var du som barn? Jag måste ju fråga mig. Nej men du har väl någon egen uppfattning? Djurälskare var du ju, du hade ju en får på din toa. Ja. Är du sugen på lussebullar? Men visst fan är det lite tidigt ändå? Jo, det känns lite tidigt. Kan vi få göra bort Halloween innan vi börjar med jul? Men alltså det immar ju mer och mer. Alltså mycket, här tänker jag. Det är på fläkten för fan. Jag tror man ska köpa en Tesla. Den kör sig själv. Ja, det lär du behöva. Båda ni är inte säkra i trafiken. Skrattar ni? Ni vet att det här är sant. Vad var det? Sist somnade en och en höll på att köra förbi, eller omkörning vid möte. Nej, hon höll på att köra in i vägräcket när hon skulle göra en omkörning. Ja, och du sovde. Jo. Herregud. Och så ni klagar på mig! Jag har också gjort grejer. Ja, men jag lärde mig av min läxa och efter det så var jag en otroligt säker förare. En film där de har sex. Sen får vi se om det kommer. Det är typ Paradise Hotel 6. Jag vet, jag har inte sett det. Nu är vi framme! Nu är vi här igen. På klinavdelningen. Blåmärken framme. Se på mig lipstift. Jag är typ åksjuk och mår illa och är jättehungrig. Så jag hoppas vi ska äta lunch nu. Blir det en majgul? Ja, det tycker jag verkligen. 299, det är jättebra pris. Mörkgrå. Det är fan mer tidlöst. Man blir less på blåa gardiner, det är många som har kommenterat till mig när jag skulle ha det. Är det sant? Ja, det är sant. Han vill köpa påsakan. Nej, hon där är, hon är fan problem. Alltså det är inte sant. Fanny, du är ju fan beroende. Mitt märkliga missbruk kan du vara med i. Jag köpte ju på skitlänge. Jag önskar mig en 90 julklapp. Jag vill ha ett nytt, vad heter det sånt här? Överdrag. Mitt ser inte klokt ut, men just det var ju här var ju anledningen att jag har köpt ett fult. Det är så satans dyrt. Det blir inget. Vilken kudde är det man ska ha om man ligger på magen? Jag skrattat mamma att hon har sån här. Hon är en sån som om vi skulle åka på resa skulle hon ta med. Eller skulle hon skriva ut. Varför den nästa lampa? Nej, kroken. Den här vill jag ha, men den var fan dyr. Kommer jag behöva ha någon typ av julstjärna eller något julgrejs på balkongen? Man är ju inte tvingad. Mm. Nej. Dagens outfit. Älskar min e-sko. Och sen är fan resten Sara alltså. Gud, spring ni bara förbi julavdelningen? Nej, vi har fan tid.
Men nu går det åt fel håll. Och det är fan jag ska köpa matchande jacka. Jättefin, jättebra just nu i hösttider. Fin eller? Jättefin. Man har typ lite godis eller så. Dadlar. Dadlar, precis. Wow, god servetthållare eller hur? Och den här då? Grytunderlägg. Nej. Jag ska julklappar nu. Här ska jag få julklappar. Det är fina. Ja. Så här, kolla. Jag har massa här bara. Här då, ska du ha? Ska du ha någon pengar? Ja. Två räcker. Ska du välja någon sån här? Gud, det här blir jättekul. Tänk att svett. Men det, nu kommer jag att wasta alla mina julklappar här. Så kan jag måste ju tänka om. Här var kvar. Där får man här kanske då. Ja. Det var ett ost och salami. Eller var det typ pissgult? Vad är det för pissgult? Jag vill nog inte ha den här. Du vill inte ha någon av de här? Nej, det är gult på alla. Ja, men vi går nog vidare. Ja. Inte de här heller, för de var ju gult. Jo, det var det. Men då kanske jag hellre önskar med karaffen. Ja, bak för bort sidan. Eller tyckte ni den var snyggare? Den där är ju mer tidlös. Ja, då kan man lite lös. Lite lös på guld. Ta den där. Kostar den då? 150. Mycket, den rymmer jättemycket, gör den inte? Jag har inte haft typ två vinflaskor. Det ska ju vara vatten där i. Vatten. Vatten. Snälla, hon tänkte bara på vin. Ska du inte ha någon vin? Men det har man ju bredvid. Det har man ju flaskan. Nej, men det ska man lufta. Nej. Den förstör du aromen. Nu är det nya färgade ljus. Nu är det fint. Kolla det. Fan, du ska jag ha en sån här. Som håller vass i. Jag vet inte. Kolla den här lilla godisskålen. Hur mycket godisskålar ska du ha? Ja, det är sant. Men jag har ju ingen med jultema. Ja, det var fint. Men 150, var det för dyrt? Nej. Inte? Dyrt. Lunch på gamla heliga EH. Cream cheese bagel. Chicken. Teriyaki. Va? Och du har din favorit. Avokado. Chili. Nice. Har ni sett på avokado med din? Kolla hur coola var den här. Jag har på julfesten, vi ska ha den där julleken. Jag har den här runt min jul... Nej, vad heter det? Ljuskronan. Ja! Det var inte den där tanig. Ja. Nu är vi alla helt slut efter en dag på stan. Äntligen dags för middag. Det jag har varit mest taggad på hela tiden. Jag har där ni. Min kille Måns, ni vet. Han är redan på restaurangen. Det är brödet sånt. Piggvar, var är det? Ja. Och vad är det för sås du häller på då? Det här är... Någon slags tryffel. Oxfille. Fan, det är så burgare. Wow. Det minns jag, men det här vill jag ha. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. God morgon! Nu är det lördag. Jag ser fortfarande galen ut. Och så här blå är jag. Men i alla fall, det känns som att jag knappt hann prata med er igår. Alltså, jag fattar inte hur det kan bli så stressigt på morgonen. Men det var i alla fall så jävla mysig dag igår. Att bara vara med mamsen och fansen liksom hela dagen på stan. Förutom att vi har varit så jävla trötta och slut sen. Alltså, vi orkar inte gå mer. På stan. Så vi behövde gå och sätta oss i bilen. Och så satt vi oss i bilen och väntade tills vår tid på middagen var. Men nu kunde jag passa på att redigera. Och det har jag gjort nu på morgonen också. Och nu är jag äntligen klar med videon. Och nu kan jag partaja! Men just det, jag pratade inte klart om gårdagen. Vi gick till restaurangen. Det var jättegod mat. Det var tydligen champagnens dag idag. Igår. Fan, om man kunde missa det. Liksom så här, livets viktigaste dag. Champagnens dag. Så vi drack ett glas champagne. Och sen åt jag oxfilé med mousse. Gott var det! Jag undrar vad det var som lät, men det var Theo som tvättade sin fot. Och det var ju såklart så jävla trevligt att återförenas med min kar, Måns. Ja, så efter restaurangen åkte vi hem. Så det var såhär, det är inte mycket det jag missar liksom. Vi åkte hem och la oss typ klockan 11. Alltså så jävla skönt. Sen vaknade vi 8 i morse och bara... Jag trodde klockan var så jävla mycket mindre. Jag trodde klockan var typ 5. För det var så himla mörkt. Och jag tänkte bara, fan är klockan? Jag orkar inte försöka sova någon mer. Så jag blev jätteglad. Bara, ja, klockan är 8. Nu kan man kliva upp. Så jag känner mig på så jävla bra humör idag. Vi har ätit frukost och sådär. Klockan är 12:30. Jag har precis jobbat klart som sagt. Måns är på campus. Och stackaren, alltså han bara, jag måste köpa lite grejer. För vår plan nu är ju så här. Att jag ska följa med han till Umeå imorgon. Vi tänker åka redan imorgon. Åka tillbaka till Umeå. Och så att jag ska vara där i några dagar. Herregud, vad jag gett mig in på, känner jag. Okej, okay, såhär. Det enklaste nu vore att bara
nej men jag stannar här hemma. Men det är fan jobbigare att vara utan Måns. Men det jag skulle säga var att stackaren, han bara, jag måste köpa ett lakan. Han ska gå på stan och köpa ett lakan. Jag bara, men älskling, varför sa inte du någonting när jag var på Ikea? För han sa att han bara, du skulle inte gilla. Jag är ju väldigt noga med lakanet. Alltså det måste alltid vara helt sträckt och rakt. Jag förstår inte om så kan ligga på ett knuligt täcke upp och ändå typ så här kunna sova. Därför sa han att jag tror inte att du skulle gilla min situation i sängen. För han har tydligen två stycken smala i sin säng. Alltså klistrat ihop. Nej, inte klistrat ihop. Men ni fattar, han har försökt ha två lakan och göra till ett och bara lagt dem så här. Sådär. Så han bara, jag måste även köpa en router. Alltså den här stackars fattiga studenten. Jag bara, men ska du köpa en router bara för att jag ska komma till dig nu? Han sa så, men jag har ju ändå tänkt att jag måste ha en router. Jag fattar inte, hur fan kan man leva sitt liv utan en router? Åh, hur ska jag klara av en sån här liten lägenhet, va? Han säger det att han typ, när han ska se på tv, då sitter han framför en stationär dator och skär på en stol. Det kan ju inte jag göra. Jag har ju för fan ryggproblem. Har jag också fått in naprapaten direkt? Vad gör du? Och ännu ett problem är ju att jag glömde ju bort att jag har ju en hund. Fan, är det här liksom? Den packen djur här. Så jag måste ju ta med mig den här till Umeå. Det är som att ha djur i bur. Både jag och det här djuret instängda i en och samma bur. Så han skulle alltså på stan och shoppa och sen skulle han plugga. Och jag har jobbat men nu är jag klar. Och nu ska jag gå och handla lite grann. Och sen ikväll blir det party! Det var så jävla länge sedan jag partajade med tjejpolarna. Det var ju somras, det var 30 grader och vi satt på Fannys balkong. Så det ska bli jättekul. Men jag tänkte jag ska klart visa vad jag handlade igår. Hänstickor där det står You Glow Girl. Och de här kostade 10 kronor. Fina va? Sen köpte jag just det här fina fatet på H&M Home. Ska man ha lite, men vad ens man vill liksom. Den skada. Så det köpte jag faktiskt i två olika storlekar. Åh, vad jag längtar till så man kan ha ett fucking vardagsrum. Man är så less, alltså man är så less. Och sen köpte jag äntligen denna parfym som jag har varit och luktat på hela jävla tiden. Jag har ju inte haft någon parfym. Alltså man kan ju köpa den här bara för designen för fan. Och första gången så kände jag bara, den luktar typ Viva La Juicy. Och jag känner att tiderna med Viva La Juicy har man verkligen gjort bort. Men efter att jag har haft på mig den, vet jag, tagit på mig den flera gånger så här, bara känt bara, känns den här bra? Är den bra på min kroppstyp? Är den bra på min otroliga bindväv? För det är sådana parapaten att jag har jag tillhör den mjukare gruppen av bindväv. Fast det har säkert inte med parfym och jag, utan det har bara att göra med att jag är typ så här ganska rörlig och sådär, och sa han att det beror på min bindväv. Det var där vart off topic. Jag har aldrig någonsin testat en parfym så mycket innan jag köpte den. Men jag också kommer på att det är så mycket värdare att köpa 30 mil, för jag blir alltid så fucking less på parfymer. Fanny köpte också den. För vi har, alltså vi köper alltid samma parfymer. Vi härmar alltid varandra med lukter. Sen köpte jag en vardagstigertröja. Vad var det där? Där var mitt läppstift jag letade. Vardagstigertröja. Bara så här, vi såg lite fin. Nu när jag ska vara i Umeå och typ så här, jag först tänkte jag ju då att jag skulle så här plugga kanske, nej, jobba på typ så campus med Måns. Han bara, du kunde ju plugga där. Nej, jobba. Ja, men då kan du ju sitta och jobba när vi pluggar. Jag bara, ah shit så här. Men sen kommer jag på, jag har en hund. Men jag försöker googla så här om det finns något ställe man kan sitta på fast man har en hund. Vi får se hur det där löser sig, hörni. Tigertröja har jag i alla fall införskaffat för att se liksom ut som en vanlig tjej bland befolkningen. Inte ha mjukiskläder. Och sen även en kavaj. Den här kostar bara 299 spänn. Och den var typ så här snygg. Den som så här mönster så här. Likey-likey verkligen. Sen behövde jag verkligen en ny primer. Och jag älskar den här Smashbox primerizer. Kan aldrig bli nog återfuktad liksom. Och sen köpte jag två juleljus från Lagerhaus. De här luktar så fucking mycket alltså. Det här är verkligen tips. Kostar kanske 49. Men nu måste jag som sagt på stan och handla lite. Och sen börja göra vad i ordning inför party. Sen får vi se då vad jag och mamma har skattat till middag. Vi funderar kanske på sushi. Då vet länge sedan vi åt det. Gud vad man babblar. Sätt kavel på hon säger ni säkert. Eller så här säkert bachelor snart. Sätt kavel på den där tjejen. Alltså ser ni bachelor eller? Jag skulle vilja ha. Kan inte jag få ha en egen. Alltså Sandris reagerar på bachelor. Alltså jag skulle såga varenda jävel. Ja, ni kanske tror att jag är snäll. Men alltså. Nej, nu ska jag sluta prata. Jag glömde ju faktiskt visa kommer på. Jag köpte även en jacka. Och det är så gult ljus jämt i min lägenhet. Det är därför jag alltid måste filma på samma ställen. Jag måste verkligen köpa en ny lampa här. Varje gång jag kommer in och ser den här fula lampan, jag blir arg. Det här är så här en slit och släng jacka så här. Jag ska gå på ICA. Det är som bara en vanlig som dun, men med ett band i midjan. Klockan
klockan är bara 2:20. Och jag är typ klar. Vi ska i alla fall vara hos Fanny ikväll. För att hon jobbar till 3. Och då slipper hon liksom så här superstressa. Och då blir det enklare om vi bara kan komma dit. Fattar ni? Men alltså vet ni vad jag har tänkt? Alltså sist jag hade en fest här. Och sist mina polare var hemma hos mig. Det var julklappsleken. Förra året. Jag har inte haft en kompis här. På hela året. De har inte sett, alltså när vi kommer på matbordet. Nej, de har inte sett mitt nya matbord. Hur sjukt är inte det? Stort socialt liv man har. Nej men det är för att det hela tiden har renoverats här. Och för att jag var ute på balkong. Och det, på sommaren vill man ju fan sitta ute. Och nu har jag inplastat vardagsrum. Så alltid är det någonting. Jag ska fan ha kompensation även på grund av utomstående fester. Och nu skrev Alicia det bästa man någonsin kunde höra. Ska vi göra kaffe K? Ja, mamma drack ju kaffe K igår på restaurangen. Och alltså ni förstår ju hur jävla gärna jag vill ha en kaffe K. Alltså den var så fucking god. Men jag tänkte, för en gång skulle tänkte jag till att jag kommer bli bakis. För jag kände faktiskt, alltså jag drack ju ett glas bubbel och ett glas rödvin. Och då kände jag ändå när jag vaknade, bara, ja det blir lite bakis. Jag är ju fan allergisk. Men en kaffe K idag kan man väl lyxa till det med, va? Men alltså sen min senaste gång jag var ute och när jag fick min värsta bakfylla ever, så är jag typ rädd nu för alkohol. Jag ska hålla mig lugnt, speciellt då om vi ska åka till Umeå imorgon, kan jag inte vara bakis liksom. Jag tog glitter idag, det var jättelänge sedan jag hade glitter. Fan, är det VT? Ni vet den eviga frågeställningen. Nej. Det blir denna klänning. Kvällen i ära. Jag gillar verkligen modellen på den här. Jag gillar puffärmen, urringningen. Och så är det som en volang här. Sexiness. Det blir i alla fall sushi till middag. Så man ska köpa med sig det nu på vägen hem. Det här är våra favoriter. Philadelphia rullar. Fan är de här helt. Dynamit. Som är lite krisp och lite hetta i. Kniv och gaffel eller pinna? Nej, jag väljer kniv och gaffel. Vad väljer de? Får jag ha morgonrock? Vad ska du göra ikväll då? Är frugan hemma? Exakt, ja vad fan ska man göra? Jag får försöka hitta lycka någon annanstans. Alltså annan kvinna. Det är ju länge sedan man har fått sushi. Mm, det ska bli jävligt bra. Ska jag servera ett glas? Det kan du få göra. Jäkligt gott var det där. Skål! Nu drar vi på party. Det är iskallt ute. Tur vi bor nära varann. L, Linda eller S. Ska du öppna eller? Jag har öppnat. Nej! Ja. Nu! Jag har nya sneakers. Perfekt på fest. Mm. Hallå! Hallå! Han ska gå på toa, han är skitsöt och sjunga också jättebra. Räggar du på andra karar? Men hur går allt? Alltså, jag har ju inte hört något om er alls. Men gud, så fint i håret! Kan du ha smälta? Kanske. Nej, vi hade ingenting gemensamt. Jag har 40 år och jag har barn. Det är inte svårt att göra. Jag har kanske också blivit barn någon gång. Jag var på krogen i helgen. Jag gjorde ändå bort förra helgen. Jag har lyssnat på mina barn. Vart är videon? När man är bakis, är så jävla gott. Nu är det söndag. Och det var ju som vanligt superkul med brudarna igår. Men klubben sög. Har du stick 40, då finns det bara en klubb att gå på. Och den klubben är 18 års gräns. Det är fruktansvärt. Så vi gick ändå hem tidigt, inte vi var långvariga. I alla fall, klockan är nu 3. Och idag ska ju alltså jag och Måns till Umeå. Måns är nu på campus och pluggar. Gud vad han pluggar, va? Men jag har inte sagt vilken buss vi ska åka med. Det vore ju skönt att åka typ snart, för det tar ju ändå 2 timmar med buss. I alla fall så var jag på att packa nu och jag måste med mig hela resväskan, förstår du? Jag vill ändå ha lite olika kläder att välja mellan, jag vill ha lite olika skor, jag ska hudvården med, sminket ska med. Och jag har ingen aning hur länge jag ska stanna heller. Ja, jag ska packa nu och sen drar vi. Resa med djur ska jag läsa. Mindre djur kan hålla sig knä, placerad väska, korg. Kostar det något för djuret? För djur tillåts endast enkelt led. Vi har landat i Umeå, i Måns lägenhet, och jag har fått låna Måns kläder. Nu ska ni få se house tour. Måns är och hämtar mat, så klockan är typ 8 på kvällen. Vi är jättehungriga. Men okej, här
kommer man alltså in. Det är det här jag menar, är det absolut fulaste golvet jag sett i mitt liv. Och sen här har man då hängaren. Det här tror jag typ är dörr in till en annan människa. Och här har vi då minitoan. Men man, här ska man trivas. Det gäller inte vara kräsen liksom. Och här kommer vi in till master bedroom and master kitchen and master everything else. Här har vi en liten tok. Ja, du är så mysig idag till. Känns det bra att vara inne? Och sängen tar upp hela lägenheten. Så en gitarr där uppe. Där brukar han sitta och se på tv. Väldigt stort bord där. Ja. Det känns som att jag tänkte att det var värre än vad det är. Alltså nog fan skulle man typ ändå kunna få tillägga så mysigt här. Det är som lite tajt. Där. Ja, där vi kan sitta och äta nötter då, gubben min. Golftidning. Tänk nu, alltså ändå spännande. Jag har aldrig fått snoka hos min kar. Det här är första gången jag är i hans lägenhet. Men det här var det. Jag tror faktiskt med ett doftljus. Ska vi sitta här och vänta då? Han har ju inte ens internet liksom. Hej! Och andra gardiner har vi faktiskt med. Bor vi på BV? Åh nej! Skulle jag haft lite punktbelysning? Den här enda lampan har, den har inte ens en fönsterlampa. Och den här är jätteotrevligt ljus. Den här kanske. Så! Och kolla de här inte! Två små ljusstakar. Gud vad glad kommer det bli. Så inte riktigt kommer in en kvinna, då blir det lite mer hemtrevligt. Kolla skillnaden. Bara att få lite mer punktbelysning och så några ljus och dra upp fucking persiennen. Och så ska jag byta gardiner nu. Nu jävlar är man igång. Gud, det kanske ändå inte är så illa. Kanske är värdare för oss att ha två lägenheter än att flytta till huvudet. Du ser vad jag är på också. Hej! Tjena, helvete, jag har inte sett det sådär mysigt innan. Jävlar älskling. Jag var precis i färd med att byta gardiner. Jag ser det, snyggt. Men jag skar med, har du plåster? Tre små rätter, var det vi hade? Eller var det fyra? Fyra. Åh satan vilken lyx. Ja. Det såg fan gott ut. Jag såg fan gott ut. Vad ska man ha såsen till egentligen då? Jag vet inte. Det är en psykos. Nej men okej, sist jag filmade var ju faktiskt i söndagskväll. Igår redigerade jag bara och ja, det var inte mycket att filma. Utan jag satt alltså vid detta bord. Satt vid datorn. Och till slut så höll jag på att bli galen. Det kändes som att jag var i ett fängelse. Alltså problemet är nu med Theo att jag inte kan lämna han själv. Så att jag sitter här inne och alltså ja, det känns som att jag är i ett fängelse. Så jag, herregud. Och Måns var är borta, alltså Måns är på skolan till typ såhär, alltså när kom han igår? Kanske då var han 6 typ. Så han var borta från 8 på morgonen till 6 på kvällen. Och när han kom hem, jag bara, alltså Måns jag måste lämna den här fucking lägenheten. Så då gick jag typ på stan och typ bara, jag måste ha en ny beauty blender. Så jag försöker hitta på en grej jag behöver köpa. Bara, jag måste verkligen gå till stan liksom, bara för att få komma ut härifrån. Theo, och nu klagar jag på honom igen. Men alltså han går ju inte framåt. Igår hade det snöa och då, alltså då står han med där. Alltså jag blir så irriterad på honom då. Förlåt alltså, jag älskar ju såklart min son. Men alltså när han bara står där och jag tänkte bara, alltså jag måste få röra på mig. Jag har så jävla mycket brallor, nej myror i brallorna. Och så står han där. Ja men så när Måns kommer hem, alltså då känns det som att jag skulle grina. Men jag försökte ändå hålla mig, alltså inte direkt klaga när han kom hem. Och sen, han är alltid bra på att göra mig glad liksom, ja. Då fick jag i alla fall gå ut på stan och så handlade jag, sen lagade jag mat och sen var det dags att gå och lägga sig. Men det gör ändå jävligt mycket att bara få några timmar med varandra. Oh, hur ska vi göra det här? Så jag kan inte sitta i den här fucking lägenheten. Det kommer inte gå. Jag var så jävla positiv. Ja, jag ska prova på livet i Umeå. Så typ sitta på ett café, ha en kavaj. Och här sitter jag i Måns mjukisdress och uppsatt hår. Alltså mitt hår är ju dreads. Nu är det i alla fall tisdag, klockan är 22. Planerna idag är då kanske att åka hem. För det här blir många barn gjorda. Eller jo, det kanske är exakt det blir. Men inga andra vettigt. Jag ska bara. Men jag ska, alltså jag försöker få säga till Måns här, men ska inte du följa med mig hem? För om han nu hade tänkt få gå på alltså pendlingslivet, då kan väl han följa med mig hem då? Visst kan han det, snälla Måns. Måns, om du ser det här, kan du följa med mig hem? Och vet ni då vad jag gjorde igår? Jag var ute med te på morgonen klockan 6. Och jag var skittrött. Och sen när jag skulle gå in, helt plötsligt upptäcker jag att jag står inne i fel
fel lägenhet. Alltså paniken jag kände då. Nej, plötsligt bara, vad är det här för inredning? Och det var tänt, alltså det var ju någon människa som var vaken i den där lägenheten. Jag gick ju bara ut därifrån, jag tänkte på, nu kanske det är någon som polisanmält. Bara, det hade inbrott i morse. Och så var det bara jag som hade gått fel liksom. Åh, gud vad man babblar på liksom, men fan annars ska man prata med Theo eller? Nej men nu måste jag fortsätta redigera, jag tänkte bara uppdatera här lite grann. Hur det går. Livet i denna fängelsehåla. Det är inte trevlig miljö här alltså. Det vart ju bättre med gardin. Ni kanske vill se i dagsljus, man såg ju fan inte så mycket när det var så jävla mörkt. Fan, nu är det jättestökigt. Det blir så jävla stökigt så fort på en sån här liten yta. Hur många kvadrat är det här? Så man kan inte ens gå här. Jag är van vid mina 90 kvadrat. Alltså, min garderob är för fan som det här rummet. Jag tror hon gillar det här. Han behöver aldrig ens vara själv i ett rum. Lite bättre vart du med gardin, men ja. Svårt att filma emot ljus är det fan om. Ska jag lägga mig i sängen? För jag alltså fattar ont jag har i ryggen efter en dag på den här pinnstolen. Nu måste jag sätta igång med arbete. Åh, kan han komma hem snart? Och så kan vi tillsammans åka hem. Mår du, lilla råtta? Vi får se, jag kanske uppdaterar sen om jag överlever. Annars kanske det här blir det sista om ni ser för mig. Då kan ni veta så här. Oj, Sandy sen gick in i psykos. Men förhoppningsvis kommer jag då tillbaka nästa vecka när vi åker till Uppsala. Det blir min och Måns första resa tillsammans. Jag är så taggad.